Har du stor makt? Det var en bra öppningsfråga. Hur tolkar man begreppet makt? Det blir så svårt att sätta sig in det själv. Jag tycker att jag har makt över mitt eget liv och jag har makt över vart jag vill ta mig och kapacitet och kraft att genomföra och genomdriva saker. Skulle man kunna säga att en person har makt och inflytande i samhället om han kan få statsråd och partiledare att komma till fester som man bjuder in till? Nej, det tycker jag inte. Är inte det en form av inflytande att kunna få Lars Leijonborg till exempel att komma på ett antal fester? Nej, det tycker inte jag är makt. Jag tycker det är väl mer ett förtroende att de lägger sin fritid delvis i mina händer just när de inte har makt på det sättet, utan när de är mer i alla fall privata eller någon slags mellanrum mellan privat och offentligt liv. Vad kan det bero på att de lägger just en del av sin fritid i dina händer? Jag har inte funderat så mycket på det. Jag hoppas att det orsakerna är att de har förtroende för mig eller för mitt sätt att arbeta på eller för de typer av evenemang som jag genomför. Ja, det kan vara olika förklaringar för olika personer. Lars Leijonborg kanske vill använda dig i kampen mot Luther. Tror du? Ja. Nej, men är det inte intressant, tycker du, att spekulera över att du har en sån position så att du har förmågan att få mängder av människor, hundratals av alla möjliga samhällsgrupper att komma på fester som du bjuder in till? Är inte det intressant som fenomen? Trodde jag möjligen att även du skulle tycka? Nej, jag tycker inte det, därför att det är ändå min vardag och jag lever så i det så att jag reflekterar inte. Jag tycker att det är ganska hälsosamt att jag inte försöker se på mig själv eller det jag sysslar på med utifrån på det sättet. Jag tror faktiskt ärligt talat inte att jag reflekterat över det så mycket. Och sen kan man ju också ifrågasätta huruvida makt är synonymt med att välja ut vilka 500 personer som får gå gratis på bio 5-6 gånger om året. Tveksamt tycker jag faktiskt. Minns du vad ett av statsråden i nuvarande regeringen sa om dig? Om dig, Leif Pagrotsky? Vi kanske ska titta på det citatet här för att liksom friska upp våra minnen. Jag beundrar verkligen exempelvis Mikael Bindefeldt. Han är så utomordentligt professionell och tack vare det har han fått en fullständigt unik position i Sverige. Ingen annan befinner sig på den plattform som han gör. Kalla det makt eller inflytande eller vad du vill, men betänk att han har tagit sig dit själv. Det är en berömvärd prestation av en frisör från Göteborg, anser jag. Vi behöver sådana initiativtagare och förnyare i vårt land. Han talar här om din maktposition. Jag är jättegenerad. Blev du glad när han sa det här? Jo, det är klart att jag blir. Smickrad och väldigt generad blir jag. Ja, men på något sätt, om man ser på fenomenet Bindefeldt, jag menar, han uttalar sig om detta nu så att säga, det är ett samhällsfenomen, eller hur? Kan man betrakta dig som ett samhällsfenomen? Nej, det tycker jag inte. Nej, men jag tror att det är ganska enkelt. Jag tror att det är så här att jag har lätt att knyta kontakter, jag har lätt att se samband mellan människor från olika världar och se var de skulle kunna träffas och var det skulle kunna generera kreativitet eller företagsamhet eller business eller idéer. Jag tror att det är det som är min styrka, att sätta ihop människor från olika världar. Jag tror också att det reflekterar hur jag är som person. Jag har ett ganska, vad ska man säga, spretigt privatliv, ett spretigt umgänge och mina intressen spretar väldigt mycket. Jag är lite intresserad av väldigt mycket. Inte speciellt kunnig eller speciellt duktig på några speciella områden utan väldigt allmänintresserad. Och sen kunnig när det gäller att skapa dessa kontaktnät. Det tror jag att jag är duktig på. Där man kan sammanföra så att säga det gitarrspelande släktet med det politiserande. Det tror jag att jag är duktig på. Och det var nytt för Sverige. Ja, men jag tror också att se, det krävs ju också att man är hyfsat visionär, att man kan se framåt i flera led. Om jag presenterar den här personen för den personen så skulle det kunna ju inte generera. Jag tror att jag är bra på det där. Lite osvenskt. Ja, lite osvenskt. En social snickare kanske. Jaha, vi ska tala en del om dessa intressanta problem här idag naturligtvis. Och vi har en panel
som vi brukar ha. Den består av Jonas Hultqvist och Lena Rainer som flyttar fram sen om en liten stund för att träffa vår huvudgäst också. Men först ska vi titta på en liten film om Mikael Bindefeld. Och jag antar att en film just om honom kan väl bara inledas på ett enda ställe. Vad var det som var viktigt i livet? Makten, äran, pengarna, kärleken, kanske anseendet, bekräftelsen, att ha betytt något. Här är kvittot, beviset, den skriftliga bekräftelsen. Somliga är väl bara lite roade, andra lyckliga. Här är mannen som fixar kvittot. Här är en av platserna där han arbetar, Haga Forum i Stockholm. I det här fallet är kunden tidningen L Interiör. De har en auktion för att få pengar till ett designstipendium. Festen kostar väl en miljon kanske, men troligen är den delvis sponsrad. Det är ganska intressanta gäster som kommer när Bindefeld kallar. Somliga har djupa urringningar, andra höga pannor. Carl Bildt, Bo Lundgren, Per Unckel, Lars Leijonborg, Laila Freivalds, Erik Åsbrink, Gudrun Schyman, Mona Sahlin, Ulrika Messing, Lars Weiss. Visst är det lite kul att bli bjuden, sa statsrådet Messing. Man känner sig en smula märkvärdig, sa författaren Strömstedt. De som är särskilt märkvärdiga kan bli omgjorda, stylade, av en människa som har makten att få andra att göra det han vill. Inte alltid, men förbluffande ofta. Ingrid Dahlberg, Ingegerd Troedsson, Maria Schottenius, Hans Holmer, Gudrun Schyman, prinsessan Kristina, Maria Pia Boetius. Vem är mannen som har skapat denna församling? Mikael Bindefeld, just han av alla människor, står inte i Vem är det? Jag står inte i Vem är det? Jaha, i Vem är det? Det är ingen aning om. Mikael Bindefeld är född 1959 i Göteborg. Han gick samhällsvetenskaplig linje på gymnasiet och var utbytesstudent i USA. 1979 började han som frisörlärling och arbetade sen som frisör i Göteborg och från och med 84 i Stockholm. Vid 80-talets mitt kom det första stylistuppdraget. Det var för Veckorevyn. 87 bjöd han in till den första filmpremiären. Sen klippte han allt mer sällan och upphörde helt 1997. Förvandlingen till festfixare, nätverksbyggare och PR-konsult var snart fullbordad.